Emanuel Lazarus Magnus var gift med Jeanna Magnus, född Varborg som också vilar här i graven. Emanuel Lasarus övertog efter sin fars död stora lager av råsocker och bildade tillsammans med Abraham Josefsson firman Emanuel Magnus och kompani. Han, liksom brodern Eduard Magnus och svågen Morris Jakobsson, var också 1854 bland de tio grundarna av Holmens bruk och fabriksab i Norrköping. Sonen, grosshandlare Adolf Eduard Magnus som ägde herrgården Almekärr i Lerum köpte 1888 manuskripten till de olika versionen av Mäster Olof av August Strindberg manuskript som han sedan donerade till Göteborgs museumsbibliotek. Han gynnade även den unge Albert Engström som var kamrat på Valands målarskola i Göteborg med hans dotter målarinnan och grafiken Siri Elise Magnus Lagerkrantz. Hon var en av barnbrytande för den moderna svenska träsnittskonsten.